Välkomna in till den här andakten den här kvällen. En fantastisk försmak på sommaren som vi har fått uppleva den här dagen. Och inte minst en sån här kväll. Och jag har satt mig nere vid bryggan. Jag har varit här några gånger förut. Jag tycker det är en ljuvlig plats. Och bara för att du ska vara medveten om var jag befinner mig, så kan du få en liten försmak av hur det ser ut. Här är vattnet och längst bort så ligger Mangsgården, för många av er känd. Så jag bor inte alls så långt ifrån där Mangs hade sina sommarvistelser. Den här kvällen har jag ju sagt att jag skulle vilja ge en bild till av den heliga andes funktion och kraft och vägledning. I min andakt i måndags så sa jag något om att den heliga ande är som en guide som vill hjälpa oss. Och vill liksom lyfta oss in i sånt som är lite okänt och lite osäkert. Att ha en guide som vet mer och kan liksom leda oss och uppmuntra oss och visa på nya saker. Och ge en fördjupad insikt. Sån är den heliga ande. En guide som vill leda oss framåt och förstå i en inre och en djupare förståelse av Guds storhet, Jesu Kristi liv och verksamhet, och också hur vi ska kunna fungera som hans tjänare och budbärare i den här världen. Det finns ett annat ord som också finns med, och en bild som vi hämtar i Apostlagärningar, och det är när Jesus säger: när den heliga ande kommer över er ska ni få kraft. Jag är egentligen väldigt intresserad av att cykla. Jag tycker det är fantastiskt att få sätta mig på cykeln och trampa iväg ett antal mil och sen komma hem och känna att nu har jag lagt några mil bakom mig. Jag använder inte elcykel utan en vanlig cykel. Men min dotter har en elcykel och den har jag testat. Och därifrån, den vill jag hämta en bild. En elcykel består ju av en hjälpmotor utav el som hjälper en att liksom dra igång och få lite fart upp för backar. Och när det är lite tungt så skjuter den på och ger lite extra kraft. Och man känner att man liksom får lite mer styrka och kan fortsätta lite lättare. Och någon säger, de som använder elcykel ofta, att man inte svett när man kommer fram, utan det känns lätt och det känns behagligt och det ger en sån skjuts. Och det är ju en fantastisk sak att få hjälp när man är i de trånga passagerna och när backarna blir för tuffa. Då får man hjälp utav den här elmotorn. Men det finns ett fenomen man måste använda den till. Du måste hjälpa till själv och trampa. Om du inte gör det så stannar motorn av. Då händer ingenting. Utan du måste hjälpa till. Och ju mer du hjälper till, ju mer kraft och ju mer energi ges det. Och jag har ibland tänkt, men det är ju en fantastisk bild på den heliga ande. Den tar aldrig över. Han är aldrig den som tar liksom första rummet i mitt liv. Utan han är den kraften jag behöver och han stöttar till hela tiden när jag behöver det. När jag liksom inte riktigt orkar själv så får jag hjälp och mod och styrka så jag orkar en bit till. Så den heliga ande är faktiskt en Guds kraft som hjälper. Och det står faktiskt i grundtexten att det är dynamis. Alltså en sprängstyrka i den heliga anden. Som tur är så är det inte det vi pratar om när det gäller elcyklar. Den spränger, men den ger energi och den ger kraft att orka upp vidare och längre. Och så är ju den heliga anden också. Den vill ge oss kraft att orka, fungera lite längre, och när det tar emot så skjutsar den på. Men den tar aldrig över. Den vill alltid vara liksom bakomliggande, pushande och drivande och hjälpande. Ja, så har jag upplevt den heliga ande i många stycken. Den har liksom varit
kraften som har skjutit på bakifrån eller lagt liksom handen på ryggen och hjälpt till så att jag orkar en dag till eller en bit till. Och det är kanske så egentligen, och nu när jag sitter här så slår det mig faktiskt en tanke eller en bild ifrån Frank Mangs själv som jag har inte långt härifrån, hans sommarställe. Han skriver i en av sina böcker när det var som mest tungt. Att han inte orkade längre. Och det var ganska dramatiskt. Då ropar han till Gud och, om hjälp och kraft av den heliga ande. Och det han hör så säger den heliga ande eller Gud till honom så här. Frank, en dag till orkar du. En dag till. Ja just det. Det kanske det handlar om. Vi kanske inte orkar se hela backen, hela vägen. Men vi får kraft att orka en dag till. Och det vill den heliga ande vara den hjälpen. Alltså han är både guidaren, fördjuparen, ger insikten. Men han är också kraften som inte tar över men som stöttar upp. Ger oss energi. Så vi orkar en dag till. Det finns flera bilder. Jag kanske återkommer i min andakt nästa gång. Kring den tredje bilden av den heliga ande. Nu får vi be i övertygelsen om att den heliga ande också är med i vår bön. Och när vi ber så är han verksam i det sammanhang. Och där vi ber, de vi ber för, så finns också den heliga ande där och vill vara en hjälp, en kraft och en styrka och ge mod och hopp. Låt oss be tillsammans. Jesus, jag tackar dig för att du sa att den heliga ande skulle vara en kraft, en källa som vi får hämta styrka mot ifrån. Tack för att du aldrig tar över utan du istället vill uppmuntra oss när vi trampar och så ger du oss extra styrka att kunna gå vidare. Och du vet de just nu som sitter och lyssnar som känner att det har gått i stå. De vill så mycket. Och så det som är vårt tramp just nu det är att vi säger Jesus hjälp oss vidare. Och när vi bara gör det så vill du heliga ande sky på lite mer. Ge oss lite mer uppmuntran. Ge oss lite mer den kraft vi behöver för att orka. Precis som du sa till Frank. Frank, en dag till orkar vi. Och så går du med oss. Och så hjälper du oss. Tack för att du vill höra den bön som någon ber just nu om denna kraft i sin vardag. Så överlämnar vi allt det som händer i vår värld. Du ser att världen håller på att öppna upp efter den här epidemin. Och du vet, samtidigt är det så mycket osäkerhet. Ovisshet i hur det ska bli, hur det ska gå. Tack Herre för vi får lägga detta i dina goda händer. Och vi får be att du finns med de som är sjuka, de som vårdar och finns med på inrättningar. Herre, vi önskar att om möjligt den här virusen skulle ta slut. Och någon form av ett nytt, kanske lite annorlunda liv för kunna ta form igen i vår värld. Kanske en fredligare värld. En mer homogen värld. En mer vänlig värld. Vi ber om detta. Tack du heliga ande. För att du inte är bara en kraft som har funnits. Och inte bara en kraft som ska komma. Utan du är en kraft som är närvarande med oss. Just nu där vi finns. Så tackar vi dig också för att du ser till dem som har bett om vår förbön. Välsigna dem. Ge dem vad de av dig som de behöver. Och du vet ju exakt vad det handlar om. Välsigna vår bygd, välsigna alla som arbetar i församlingar, alla som gör goda insatser. Herre, låt din helighet vila över oss, skydda oss och bevara oss. Tack för ingen står utanför din kraft och din möjlighet. Och så får vi tillsammans också be gemensamt. Och du kan vara med där du finns i bönen vår fader. Vår Fader, du som är i himmelen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himmelen. Ge oss idag det bröd vi behöver
och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Och så får jag också skicka med dig det bästa jag kan. Det är Herrens välsignelse. Herre, välsigne dig och bevara dig. Herre, låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och han ger dig frid. I Faderns och Sonens och den heliga Andes namn. Amen. Tack för du var med oss den här kvällen. Och imorgon så möts vi igen. Och då är det Jonas som leder den här andakten. På lördag kväll är vi tillbaka, jag för min del. Och på söndag klockan 18 så sänder vi en intervju eller ett samtal om tron och livet. Och det är Lasse Lennartsson som är med och jag får samtala med honom. Men som vi har sagt så många gånger förr, om det är någon och du känner att du gärna vill ha någon att samtala med, sök upp präster, pastorer, diakoner. Vi finns för din skull och vill vara din hjälp. Och så vill jag också säga, på söndag klockan 11.00 så firar vi gudstjänst ute, för det ska ju bli vackert väder i Sundstabyn. Vi kommer att fira pingst, en fantastisk högtid. Och så kommer vi att göra det med avstånd och vi kommer att få lite sång och musik. Och du vet, du är välkommen. Och Guds nåd och välsignelse över dig. Hej då.